Intrum bommar vinstförväntningarna och Sivers förluster ökar rejält. Det här är EFN Morgon. Ja, kanske hinner vi snacka lite Boliden också, men och så Intrums vd med oss strax här i studion. Vi har även Sven Nordenstam, EFNs nya skjutjärn. Allra först säger vi varmt välkommen till Lars Söderfjell. Den 28 augusti. Vi nämnde några rapporter. Sivers, Hafnia såg starkt ut, Kemitanker-rederiet, Tobii svagt. Men Intrum, dina spontana tankar? Headline-siffrorna är rätt mycket i linje med marknadens förväntningar, men däremot är detaljerna lite svagare i den och framförallt på servicing-sidan, både vad det gäller tillväxt och resultat. Och det tror jag tyvärr kommer att aktien kommer att reagera negativt på idag. Sen finns det andra positiva saker, men vi får fråga Johan Åkerblom om det lite senare. Ja, det här får vi verkligen fördjupa oss i. Svensk BNP ökar också 1,6% starkt, medan KI-barometern visar på ett lite bättre stämningsläge i hushållen. Ja, Sverige har rapporterat. Ja, Sverige har rapporterat och inte vinstvarnat. Det är bra. Nej, men jag bara gör en reflektion. Economic Surprise Index som är någonting vi tittar på, för det är ledande för vinstförväntningarna. För Europa har vänt rakt uppåt de senaste 2 månaderna efter en väldigt kraftig dipp under våren. Sverige är en del av det, och när vi pratar med bolag så märker vi liksom nu under tidig höst liksom så här, väldigt stark tro på att andra halvåret i alla fall kommer att bli starkt. Så jag tycker det avspeglar egentligen, jag känner igen det i den verklighet jag möter när jag är ute och träffar företag. Mycket spännande och en spänd väntan. Ja, men det är spänd väntan. Dels vill jag höra Lasse om jag ska köpa Thule på det här och mycket att diskutera i studion. Men spänd väntan förstås på Fed-chefen klockan 16. Jag måste säga så, för de har skrivit i manus att jag tror att det blir inte någonting alls. Jag tänker att att börsen kommer vara väldigt avvaktande inför att det här talet hålls. Och så kommer man inte säga dryft. Har du någon Jackson Hole-spaning innan vi... Jag tänkte citera Johnny Cash, I'm going to Jackson and that's a fact. Nej, jag tror också det. Wars vill ju helst inte prata speciellt mycket. Det har ju varit väldigt tydlig med i det fallet. Jag tror att sannolikheten är ganska stor att det kan bli ett antiklimax. Var det låten I'm going to Jackson som på svenska blev jag dra till Laxå? Precis. Där ligger ett känt svetsbolag, nämligen ESAB. Och jag tänker att vi ska dra vidare till vår kollega Martin. Det var just... Vi kan diskutera huruvida det är spänd väntan eller inte, men det var ju väldigt stora rörelser på Wall Street igår. Ja, det var ju framförallt 2 bolag som dominerade handeln kan man säga. Det var Nvidia och det var en jättestark rapport. Men det var även Salesforce. Och det här är ett bolag som har varit lite kritiserat innan och man undrar hur mycket AI ska påverka deras intäkter. Där kommer man in jättestarkt och själva AI-delen går upp med 240%. Man gör ett avtal med Anthropic och det fick ju här effekt även på svenska börsen kan man säga. Och det här mjukvarubolagen som har gått ganska dåligt under en lång period, fått väldigt mycket stryk. De har på senare tid börjat röra på sig ordentligt och igår så kunde man se en ganska stark effekt på just Salesforce-rapporten där både då Adnode, Vitec, Lime och faktiskt också Kinnevik fick en del av den här uppgången som vi såg inom mjukvara. Förra gången var det när man skulle köpa upp Workday som det här gick så himla bra och den här gången var det Salesforce-effekten kan vi kalla det för. Ja, Salesforce-effekten. Lasse, hur resonerar du? Det är väl rimligt. Salesforce var ju väldigt tydliga med att vi ser AI som ett stöd och en möjlighet snarare än ett hot i det här fallet. Och att man får den här reaktionen på de svenska SAS-aktierna tycker jag är väldigt, väldigt rimligt i det fallet. Jag skulle egentligen lägga till en till aktie som borde ha gått mer på EQT. De har fått väldigt mycket stryk på den här SAS-oron. Också så här, hade en liten reaktion igår, men inte alls lika mycket som de har renodlade SAS. Men ska man köpa SAS-bolagen på det här? Alltså, juryn är fortfarande ute liksom, kring det här. Vi har förstås lagt väldigt mycket tankemöda kring det här. Vad vi tror är att AI-agenter på olika sätt kommer att på sikt kappa möjligheten för SAS-bolagen att höja priserna på det sätt som de har gjort för de här licenserna som de ger ut. Men det innebär inte att de är döda som företeelse, utan man kommer fortfarande vara beredd att betala för att ha supportorganisation, för att ha kvalitetskontrollen, för att ha dokumentationer och allt sånt där som do-it-yourself-systemen inte erbjuder. Och här tror jag liksom så här att det som vanligt, pendeln slår åt båda hållen. Väldigt kraftigt neråt i början på året här och kanske börjar på väg att slå tillbaks lite grann.
Men det innebär, ja, det är väldigt fascinerande. De är ju så otroligt pressande. Jag tittar på AdNode som är ner 30% på 6 månader. Det finns många sådana bolag. Till och med Kinnevik, om man nu tror på liksom en omvärdering av tech. Ja. Ja. Nej, men alltså, jag håller med. Vi köper konsumenten, vi köper pressad SAS. Ja, varför inte? Vilken underbar dag. Och frågan är, köper vi Intrum? Rapporten inline, men åt det svagare hållet. Ja, den är åt det svagare hållet. Som så här, nu finns det liksom som vanligt så här 3 olika konsensussiffror. Jag tittar på det som bolaget har samlat in som är relativt kvalitetssäkrat. Underliggande EBIT kommer in på 1 miljard 151 miljoner. Det är 15 miljoner under konsensus, och det är en marginell avvikelse. Men går vi ner på detaljnivån och tittar på det, så ser vi att både servicing och investering, som de stora affärsområdena, är 7-8% under marknadens förväntningar i det fallet. Så att man räddar upp det här med lägre koncerngemensamma kostnader. Det ingår i och för sig det också i helheten. Det som jag fäster mig vid, det är att man, jämfört med i alla fall med marknadsförväntningar, ligger för högt på kostnadssidan, och det är en väldigt viktig del av det här turnaround-caset i Intrum. Man klarar av att ta ner kostnader. Man säger nu att man ska accelerera det här effektiviseringsprogrammet. Man har jättebra track record på det från SEB på att ta ner kostnader. Men det ska bli intressant att höra då vad Intrums vd Johan Åkerblom har att säga om det här. Den andra biten som jag tycker är lite oroväckande i det här, det är att servicing, som är den stora värdedrivaren i Intrum, alltså de traditionella inkassotjänsterna, växer inte, minus 2% i organisk tillväxt, beroende på att marknaderna i Sydeuropa, framförallt Grekland och Spanien, då, där tynger mer än väntat. Det i sig inget nytt. Så har det sett ut ett tag, men man har hoppats på att norra Europa ska växa tillräckligt mycket för att kompensera för det. Det växer, men inte tillräckligt mycket. Och nu säger man i rapporten att det kan bli svårt att nå oförändrade serviceintäkter, eller mer utmanande, för helåret 2026. Men är det framför allt kostnadssidan och tillväxten på, eller den obefintliga tillväxten på servicing, det som gör att du tror att aktien då kommer pressas? Precis. Sen ska jag säga, det finså positiva saker. Det är bra kassaflödesgenerering i bolaget, 2,3 miljarder. Man är på plan, man har gjort den här omstruktureringen av nyemissionen som vi alla känner till. Det får effekter först från 3:e kvartalet, i och med att det slutfördes då i juli. Men som sagt, jag tror inte att totalt sett estimaten kommer inte att flytta sig jättemycket på det här. Men jag tror man kommer att se det här som en svag rapport. Och i och med att man har den ägarbas som man har, med en ganska stor del retail-investerare, så tror jag att rörelsen blir ganska stor. Min känsla är att det skapar ett förtroendefrågetecken, och det här ska vi ju grotta vidare tillsammans med bolagets vd. Man har ju trott mycket på uppställningen som ska fixa turnarounden när man inte klarar av det operativa riktigt. Men alltså, glöm inte att det här är alla avvikelser på headline-nivå är inom plus minus 2%. Intäkterna totalt sett 2% bättre, därför att investing går ganska starkt, och justerat ebit då 1,5% lägre. Så att egentligen så är det ju felräkningspengar. Apropå pengar då, man har tagit in pengar och de kommer in efter det här kvartalet är slut. Kan du resonera lite om hur man ska se på skuldsättningssiffrorna till exempel i den här rapporten? Ja, men just i Q2 så blir de ganska ointressanta, i och med att du får in då 6 miljarder efter emissionskostnader, och det gör att det här kommer ner ganska ordentligt. Ambitionen är ju liksom att komma ner då liksom till man har en ny definition av skuldsättningsgraden också, man sätter i förhållande till servicing då. Men att man ska ner då och halvera den på ett par års sikt. Det viktiga de kommande kvartalen, när vi nu ser att det här kommer in, det är just att man får den här successiva neddragningen av skuldsättning. Och där är ju förutsättningen att servicings rörelseresultat fortsätter att förbättras och att marginalerna fortsätter att stärkas. De var 23% nu i det här kvartalet. Vi vill se dem där, precis som Intrum har då som ambition, röra sig uppemot 30%. Vi kommer ha med oss vd Johan Åkerblom om en liten stund, men jag tänker att vi vill hinna få in lite andra nyheter också. Till exempel så kom det ju en rapport från Sivers igår kväll efter stängning. Det vi också fick veta igår efter stängning är ju att Boozt, storägare, sålde alla aktier. 7% av aktierna såldes till 7% rabatt.
den typen av transaktioner, vilket signalvärde har de? Även om du har tittat på just den här affären. Ja, det var ju Ferd som sålde som sagt. Nej, men det är väl intressant liksom, så att man gör det. Jag bara gör reflektion att det har varit väldigt mycket placings och ganska hög aktivitet i det med så accelerated bookbuilds under sommaren och under nu i början på hösten. Så det är väl ett tecken liksom ändå på att riskaptiten är ganska god i marknaden. Och nu ska vi gå tillbaka till Intrum. VD Johan Åkerblom är med oss nu. Välkommen till sändning. Vi har ju hunnit prata en del om rapporten, men just då servicing-delen, ingen tillväxt där. Vad är det som inte funkar? Nej, men det är egentligen ingenting som inte funkar, utan det är mer att vi har inte lyckats kompensera den naturliga avrinning vi har i våra större marknader som vi kallar specialized med de traditionella marknaderna som vi kallar som då är Mellan- och Nordeuropa. Och vi har en ambition att vi ska kunna hantera den balansen, och vi har en positiv utveckling mellan Q1 och Q2 där vi går från -5 till nu -2. Men med ambitionen att vara flat för helåret så ser vi att den kommer vara mer utmanande att nå. Var ser du en inflection point i det här läget? När tror ni att ni har kommit så långt så att ni kan kompensera för den här svagare utvecklingen i Grekland, Spanien framförallt? Ja, det är ju en bra fråga, och vi har väl ett internt svar på det, men det är ingenting som vi har valt att gå ut med externt. Jag måste försöka i alla fall. Absolut. Men vi har ju pratat en del om pengarna från nyemissionen som ju kommer efter kvartalets slut. Men jag undrar lite, hur är skuldsättningen för Intrum? Jag tänker att du redan nu har koll på det framåt. Ja, som vi tittar på proforma-siffran för Q2 så vi rapporterar 6,2 för servicing leverage, och proforma så blir den 4,3 både med kapitalresningen och med pengarna från den försäljning som vi har annonserat och sen som stängde i början på Q3. Så det är en stor förändring, och målet som sagt det är ju 3,0 i 2028. Så att vi har ju tagit ett stort steg i Q2 i att förbättra vår balansräkning. Och det har vi ju sagt hela tiden att det är ju prio 1, och det är också en förutsättning för att vi ska kunna driva våra affärer på rätt sätt framåt. Det som vi inte ser i kvartalet som nu egentligen är någonting som vi drar igång, det är ju att investeringssidan som har varit i negativ utveckling under många kvartal kan nu börja accelerera, och vi kan nu börja plocka på oss större volymer i de affärer och de transaktioner som vi ser i marknaden. Och det kommer i sig då också ge ytterligare effekter på vår topline. Men sen är ju den viktigaste frågan, en av de viktigaste frågorna, det är ju att se till att vi börjar växa totalen på vår servicingaffär. I Q2 så har vi ju en fortsatt positiv tillväxt i våra traditionella marknader. Och den tillväxten är faktiskt högre än den varit tidigare. Och det är 4:e kvartalet i rad som vi har tillväxt där. Men igen då så räcker den inte till för att kompensera för den utveckling vi har i våra specialiserade marknader. Kan du ge mig Men det lite... vi gör då, det är att vi drar ju hårdare på kostnaderna. Så vi kommer nu accelerera det programmet, vilket vi också kommunicerar. Förlåt, Gabriel. Nej. Och Lasse och jag brottas här med som ska få ställa nästa fråga. Det är krigsliknande stämning här i studion. Kan berätta mer om Operational Excellence-programmet då? Det är lite abstrakt för mig. Jag förstår att ni ska gasa. Var det inte bra innan? Och kan ni inte ge lite mer detaljer, kanske i kvantitativa mål? Till att börja med så, det här är ett program som vi lanserade i Q1. Det rullar just nu i 5 länder. Så vi har det i Norge, vi har det i Sverige, Finland, vi har det i Tyskland och vi har det i Grekland. Det vi gör är att vi går egentligen in med en central approach och jobbar igenom processerna och tittar sen på vad kan vi standardisera, vad kan vi automatisera och vad kan vi AI-fiera. Det leder till att vi ser väldigt stora förbättringsåtgärder på hur mycket kostnader vi kan ta ut utan att vår tjänst mot våra klienter och våra slutkunder blir sämre.
Så det här är egentligen ett sätt att framtidssäkra de processer och den affärsmodell vi har i den organisation som ligger då land för land. Och sen parallellt så rullar vi också ut vår digitala collection-plattform. Och på din fråga om vi kan kvantifiera. Vi har ju sagt att vi hittar mer än vad vi trodde. I de marknader där vi är inne och det vi tittar på så hittar vi mellan 35-50% förbättringsåtgärder. Men exakt vad det här ska ge, jag tror att vi har pratat om ett kostnadsmål i vår strategi som är mellan 10 och 11 miljarder. Det här är ett av sätten för att komma dit. Och just nu är ni på rullande 12 år på knappt 12 miljarder. Men samtidigt det är ju svårt att krympa sig till framgång. Jag uppskattar det ni gör i det. Men det viktiga frågan är så, vad kan ni göra mer för att driva tillväxt framöver? För det är ju någonstans där framförallt inom service. Absolut, och vi tror ju att det här är ett sätt att driva tillväxt. För att om vi blir mer effektiva, om vi får en mer modern produkt, om vi har ett bättre kommersiellt erbjudande så kommer vi kunna vinna fler affärer. Så vi tror faktiskt att det här är sättet att bli en mycket mer attraktiv partner i vår servicingaffär. Sista fråga från min sida. Nya investeringar var 197 miljoner tror jag var under det här kvartalet, knappt 200. Vilken väldigt, väldigt låg nivå. Nu kan vi börja ta sats framåt igen. Vad ser du för nivåer framför dig de kommande kvartalen? Så här, indikativt. Kort svar. Högre än vad vi hade i Q2. Sen hur mycket högre, det får vi se. Men vi tar också tid att bygga en investeringspipeline som du så också ska vinna, för det är konkurrens. Men vi kommer garanterat ha högre volymer andra halvan än vi hade första halvan. Stort tack Johan Åkerblom. Jag vet att du ska få gå till ditt call nu som börjar om 3 minuter när Stockholmsbörsen öppnar klockan 9. Fast om man säger att det är Lasses fel att det blev för sent. Ja, det är skyll på mig. Det går bra. Vi går mot öppning. Vi kommer hålla koll på Intrum, vi kommer hålla koll på Tobii, vi kommer hålla koll på Bactiguard och vi kommer hålla koll på Sivers. Intresset där har ju svalnat, men aktien är fortfarande upp över 700% i år. Rapporten den kom efter stängning. Välkommen Sven Nordenstam, reporter här på EFN. Tack. Det här var ju en rapport mätt som justerad EBITDA ökade förlusten med 70% till minus 35,5 miljoner kronor. Vad tänker du om siffrorna vi fick igår? Nej, men inget speciellt. Bolaget själv har ju sagt att intäkterna ska börja ta fart först 2027. Och det här värderas ju på saker som ska hända, alltså intäkter som ska komma under 2030-talet som tidigast. Så jag tycker att siffrorna nu, försäljningen, resultatet, förlusten, att det är i stort sett irrelevant oavsett om man gillar eller hatar aktien. Ska kursen upp eller ner på det här? Det går inte att svara på alltså. Den ska förmodligen ner. Den indikeras ner i orderboken. Det förstår jag, men det beror... Ja. Rätt mycket repris på förra rapporten tycker jag. Stora förhoppningar, dåliga siffror i dagsläget. Men ganska intressant telefonkonferens igår. De utvecklade lite mer då om produktionskapacitet och flaskhalsar framöver, där man inte ser flaskhalsar i just produktionskapaciteten. Och de svarade på 2 av mina 4 eller 5 frågor. Visserligen de 2 mest harmlösa frågorna, men i alla fall ett par svar, så det var ju trevligt. Ja, spännande. Vi såg ju att handeln i Sivers på Wall Street igår, där rasade det, ser ut som att Sivers kommer att falla idag också. Vi går ju mot en öppning där även Intrum ser ut att backa ungefär 7%. Och ja, det är ju en ganska intensiv morgon, Gabriel. Ja, Tobii har vi inte hunnit prata om. Ser väl också ut, det är väl redan en liksom återkommande besvikelse. Har ju också kommit in med tuffa siffror. Så på så sätt är det intensivt. Å andra sidan har vi väl
den här renässansen för utbombade techaktier. Någonting du håller koll på i den tidiga handeln, Lasse? Nej, det är precis de namnen som du nämner som vi väl håller ögonen på idag. Sen är det liksom intressant att se liksom så här Nvidias uppgång på Wall Street, liksom, samtidigt som minnesbolagen föll tillbaks, Micron med flera. Så att det är väldigt rörligt inom den här halvledarsektorn också. Och exakt hur det kommer att påverka. Vi såg ju en påverkan på till exempel bolag som Wärtsilä, vi såg det på Fortum, Skanska med flera som har hamnat i den här AI-korgen av mer eller mindre goda anledningar i det fallet igår. Och se om den här traden kommer att fortsätta. Mest omsatta aktien i den tidiga handeln är Boost som vi pratade om nyss, backar 8% efter placingen som vi nämnde. Förlåt Nicky, Stockholmsbörsen är lite gladare än så. Stockholmsbörsen är gladare, OMXS30 stiger 0,5%. Det är 29 av 30 bolag på plus, ABB Motströmmen ner 0,2%. Volvo och Ericsson i toppen. Intrum då ner 4% på rapporten. Inget avslut i Sivers. Aktien ser ut att falla runt 17%. Tobii Eye ner 25%. En liten rekyl för Boliden som stiger ungefär 1%. Där är Handelsbanken sänkt rekommendationen till behåll från tidigare köp efter gårdagens stora affär. Och så ser vi Bactiguard som rusar över 19% efter att EQT-toppen Thomas von Koch har köpt med grundarens alla aktier. Fortsatt då största ägare. Jag kan flika in då att Saab verkar ta en order från Finland avseende luftvärnssystem, order värde 1,2 miljarder kronor. Oklart för mig hur stor kurspåverkan den typen av order får. Saab drunknar väl i order, men roligt för bolaget förstås. Vi är vana att se Sivers i topp på omsättningslistan. Det gör jag inte när jag tittar här. Tråkiga bolag som Volvo, Investor och Ericsson. Volvo är ganska kul tycker jag. I och för sig. Jag tror att det där kan bero på att SEB har ett analytikerbyte på Volvo. De tar upp estimaten ganska mycket idag. Var ute med en positiv not på det. Ja, men vi får se vart Sivers slutar, ner 18%, men fortfarande inget avslut. Där har vi ju tittat väldigt mycket på den här opportunity pipeline, möjligheten till framtida stororders, och är ju det måttet som fortsätter att växa. Ja, det var ju det första som de nämnde på telefonkonferensen, men det ska man ju komma ihåg att det är ett väldigt vagt mått. Är det ens ett mått? Alltså är det ett mått i det att det är någonting? Nej, det är det ju inte. Det är ju en väldigt hög siffra då nu, 1,2 miljarder dollar. Men jag är ju generellt skeptisk till när bolag väljer att lyfta fram höga siffror som inte betyder så mycket. De hade också en slide där de visade på att deras 3 olika segment då, för dem hade de vardera ett 1 biljon dollar plus siffra att peka på. Men det tycker jag tycker att det är oseriöst eftersom så att säga, deras laserdel av de här AI-centren är ju en pytteliten del av den här 1 biljon dollar ska det vara. Så att, alltså 1000 miljarder? Eller 1000 miljarder, ja. Om man ändå vill, alla journalister är skeptiska till det här bolaget, men ett bullcase skulle ju vara att vi misstror aktien, den handlas ner, det finns inga riktiga intäkter än, men det hör till sakens natur om man bygger någonting väldigt förhoppningsorienterat och uppgången skulle komma. Ja men absolut. Som sagt så har ju bolaget självt sagt att de riktiga intäkterna från tillväxthoppet och fotonik ska komma först från och med 2027. Men fortfarande så kan jag inte riktigt förstå vad folk som köper den här värderingen har för försäljningsförhoppningar. Nu ger ju inte bolaget prognoser, men på kapitalmarknadsdagen 2025 så sa de att ett långsiktigt finansiellt mål är att växa med 25-30% per år. Och tar man mittpunkten i det och multiplicerar med intäkterna 2025 så landar man på ungefär 1 miljard kronor för 2030. Och nu är ju bolaget värt 12 miljarder.
12 gånger sales. Det brukade vara ett högt PS-tal förr i tiden i alla fall. Ja, Nej, alltså det är intressant det där. Jag har ju många år sedan liksom höll på med Fingerprint och var aktiv där, som var lite grann i samma situation. Ett fabless semibolag som hade mycket förhoppningar och mycket projekt, men vi hade också svårt att kommunicera. Liksom så här, vi märkte under skalet, det hände massa saker, vi fick så kallade design wins, och när vi hade kommunicerat tillräckligt många sådana där så sa man så här, men det blir ju aldrig intäkter av de här. Och sen blev det en ketchupflaska då. Liksom så här. Jag kan inte säga avgöra, jag kan inte Sivers på det sättet. Liksom så här. Men jag förstår lite grann vad de försöker göra, men det blir väldigt vagt. Ja, men grejen är att när Fingerprint hade som högst börsvärde, då var ju det på... hade man ju... Då fanns det ju intäkter. Då fanns det väldigt höga intäkter. Det fanns en förväntan då för kommande år som infriades på grund av att Kina försvann. Men fortfarande då så var ju Fingerprint var ju mycket lägre värderat än vad... Jag tror att det pikade på ungefär 6 gånger sales. Jag vill inte att ni ska sluta prata. Gammal storägare i Fingerprint, Sivers belackare. Det här är ju... Nej, men det är intressant. Men det är ju det här med förhoppningsbolag. För det är ju förhoppningsbolag. Liksom så här, i allt väsentligt. Liksom så här. Jag håller mig numera borta från sådana här saker. Jag skulle inte kunna tänka mig att sätta pengar i det här. Jag föredrar att vänta tills man börjar se intäkter och kassaflöde och resultat. Så missar det hellre då i sådana fall de första pengarna istället för att få ta risken att få 99% tillbaka som det kan bli i det fallet. Men det är ett dilemma för förhoppningsbolag och utvecklingsbolag av olika slag hur man ska kommunicera de framsteg som görs. Att finns det en kommersiell traction för produkterna? Ja, jag har inget svar på frågan. Hade jag vetat det så hade jag kunnat erbjuda mina tjänster som konsult. Men det är komplicerat. Ja, inom just fotonik då så är det är lite, alltså det är för tidigt att det som stör mig i det här fallet då, som lekman då, liksom så här, på just den här aktien, det är liksom att man prissätter det här som att det är ett bolag som är etablerat och genererar intäkter och kassaflöden innan man ens liksom har fått en första utfakturering. Det tycker jag är ganska ambitiöst, om vi uttrycker det så. Värt att hålla koll på, med andra ord. Och väldigt högt underhållningsvärde. Nu ska vi byta till ett väldigt, väldigt gammalt bolag sprunget ur Krügerkraschen, tror jag, djupt under berget i Garpenberg. Bland annat Martin Bungemeyer har lite tankar om vår kära gruvjätte. Ja, lite från Fugazi och Opportunity Pipeline till någonting annat som går riktigt att ta på, gamla gruvor. Boliden gjorde en stor affär igår och den här affären verkar ha varit ute lite snack innan och det har varit lite skepsis. Men igår fick vi lite mer detaljer. Men aktiemarknaden verkade inte gilla det här, trots att vinsten per aktie direkt kommer att gå upp och vdn verkar väldigt komfortabel att man inte behöver lägga ner så där jättemycket stålar för att få de här gruvorna att producera. De är redan kassaflödespositiva. Så aktien var ju faktiskt ner ordentligt igår och den var ganska mycket upp innan. Och det här beror ju på att kopparpriser, zinkpriser har gått väldigt bra. Så det hade ett bra momentum och så bröts det lite här. Och tittar man på lite längre sikt så har det inte varit så kul att vara aktieägare i Boliden. Men nu gör man ju ett aggressivt steg. Man går in i Latinamerika och jag tycker det är lite tråkigt att aktiemarknaden reagerar på det här sättet. För vi behöver ju mer aggressiva bolag, tillväxt, nya stora bolag formas i form av såna här typer av affärer. Och lite sådär för svenskt tycker jag att sitta på händerna och inte göra någonting och vara trygghetsnarkomaner. Men Lasse Söderfjell, vad säger du om den här affären? Jag skulle vilja höra lite dina åsikter. Där så kavlar jag upp armarna lite grann. Nej, men, tittar man på den här affären liksom så här. Matematiskt, ja, den ger 8% bättre EPS momentant, ingen snack om det. Problemet som jag ser med den här affären, det är liksom så att du får en helt annan riskprofil på Boliden. Tittar man på nästa år, så nu går jag bara på konsensusprognoserna hur de ser ut idag, så kommer befintliga Boliden stå för ungefär 70% av resultatet, Nexa Resources för 30%. Boliden värderas till drygt 9 gånger EBIT nästa år, Nexa till 4,5 gång. Multiplicerar ihop dem där så får du en multipel på på 7, knappt 8 gånger, 7,9 gånger. Och så här. Det är så här 15% lägre idag. Så 8% plus på EPS, 15% minus på multipeln. Det är problemet i det hela. Det är en annan jurisdiktion som är milt uttryckt lite mer spännande än Sverige, Norge och Finland där man är verksamma idag i huvudsak. Så att det tycker jag att man ska ta in. Sen, liksom så här, ja, det här är ett bra förvärv. Nexa är ett bra bolag och jag tycker att Boliden betalar ett pris som är ungefär
ungefär som så här, i linje med vad Nexa är värt. Det är inget överpris, kanske ingen jätterabatt heller. I det fallet, om man tittar på i alla fall analytikerkonsensus. Man strukturerar finansieringen av den här affären på ett bra sätt för oss befintliga aktieägare i det här. Det vill säga man gör det här med egna aktier. Man får en lite besvärlig squeeze-out. Man ska ta ut en minoritet på 35% under de kommande kvartalen, får vi väl säga. Liksom så här, lite oklart exakt när den här affären stänger i början på 2027. Och man får en lite högre skuldsättning, men den kommer man kunna hantera. Men det blir som sagt en annan risknivå och där får vi väl se liksom så här hur marknaden kommer att se på. Jag tycker nog liksom att det begränsar möjligheterna. Det lägger lite grann en blöt filt på den här vad det gäller värdering. Men å andra sidan så tänker jag att det är positivt för Boliden att nu få en möjlighet, alltså köpa sig till tillväxt. Jag kommer ihåg när Jan Fredrik Backsås på Telenor köpte in sig i Indien i Uninor och satt nere på Mobile World Congress då och så hörde de säga if you want to be a truly global operator you got to be in India. Och funderar för sig, men fan bad det bli en global operatör i sammanhanget. Jag tycker ju att Boliden har så mycket intressanta tillväxtmöjligheter organiskt i sitt eget postnummerområde. I form av Laver, i form av Älgträsk, i form av Nautanen de kommande åren. Dessutom inom koppar. Jag vet att Mikael Staffas är väldigt bullish på zink och det är inte negativt till det heller. Men som sagt, jag tycker man i första hand skulle driva capex mot de organiska tillväxtmöjligheterna istället för M&A i en region där man inte har befunnit sig tidigare. Får jag flika in att jag tycker inte utbudsproblemet inom zink är lika graverande som koppar. Det är lättare att tro att koppar ska upp mer än zink framöver. Så är det väl också. Det får jag också hålla med. Men samtidigt så här, zinket har kommit ganska bra här på slutet och det finns liksom jag tycker att man har ett ganska bra case i det. Och man blir en väldigt stor och så här, betydelsefull aktör inom zink. Dessutom ska man komma ihåg att det här är en gammal leverantör till Bolidens smältverk. De känner Nexa väldigt bra. Så på det perspektivet så det är inte så att de köper grisen i säcken. De vet nog väldigt väl vad de jobbar med. Mm. Och det finns ju en diskussion att Boliden är ägarlöst. Nu får man ju in en storägare, men en utländsk sådan, vad är bäst? Alltså jag tycker generellt sett det är bra att ha en industriell ägare. Sen är det ju så liksom att säljarna av Nexa, jag vågar inte vricka tungan riktigt på det brasilianskt. Det gjorde jag igår så att jag avstår gärna. Men man har en lockup där 25% av aktierna är tillgängliga direkt för försäljning och sen blir 25% tillgängliga varje år. Det här är inget problem som sådant. Men det ska bli intressant att se. De kommer att ta en styrelserepresentation som jag förstår i Boliden och vad de har för långsiktiga avsikter med. Där skulle jag gärna få ett samtal med dem vid något tillfälle. Så långt har vi inte kommit än. Det fanns en lag, det fanns något som heter Lex Boliden en gång i tiden som handlade om att den här typen av gruvor inte skulle försvinna ut i utländskt ägande. Nu snackar vi 40-tal tror jag. Ja, men nu går vi snarare åt andra hållet, att vi köper in latinamerikanska gruvor. Ja, men är det inte de som köper oss? Boliden får en ny största ägare. 7%. De kommer att öka. Tror du? Tror jag. Jag bara sett att de äger större andelar i andra bolag de äger och det finns ju ingen annan stark ägare i Boliden. Så 7% är väl mer i det här bolaget än vad det hade varit i ett annat börsbolag. I och för sig. Men fortfarande, liksom, så är du inte på 10% nivån. Så där. Samtidigt så Ratos vill sluta äga KVD. Det här är enligt uppgifter till oss här på EFN. Så har man nu dragit igång en process för att genomföra det här. Just det. Det här är ju en uttalad ambition från Ratos att gå ur innehav som har med konsument att göra. Och att KVD har varit till salu har ju varit känt i ett par, 3 år i alla fall. Men nu så gör de ett försök till då. Så vi får se, det här är ju inte prislappen kommer inte ha så stor betydelse för Ratos värdering utan det handlar ju mer om att göra Ratos till ett mindre spretigt bolag. Men det är inte en så kul marknad just nu, bilar och begagnade bilar. Nej. Å andra sidan vänder det för konsumenten. Kanske synas lite ironiskt att man anstränger sig för att bli av med någonting precis när det börjar vända upp. Och tredje sidan så kanske du kan få bättre betalt i ett sånt läge. Ja, om de tilltänkta, om köparna går med på att
ja, men nu vänder det nog snart upp, så absolut. Vänder upp har det gjort för Stockholmsbörsen som är upp 0,5%. Intrum ner ungefär 4% på sin rapport. Sivers tappar 16%. Tobii ner 17%. Boliden upp 1% och Bactiguard lyfter 31%. Och jag måste be om en rättelse innan programmet slutar. ESAB, svetsgiganten från Laxå, är tydligen börsnoterad. Inte i svenska ägor längre, men ESAB Corporation är börsnoterad på New York-börsen under ticken ESAB. Apropå svenska succéer som försvinner in i utländskt ägande. Om det nu blir så i Boliden, det får vi se. Hoppas inte. Det tror jag inte. Trevligt det här. Otroligt trevligt, men man ska sluta på topp. Så jag säger stort tack Lasse och stort tack till dig Sven. Vi är tillbaka 11.45. Då är det börslunch för hela slanten. Och sen så har vi väl lärt oss nu våra nya tider. 7:30 på måndag morgon är EFN morgon tillbaka. Säger jag trevlig dag. Och trevligt. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.